välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Hej och välkomna till del 2 av FS1-an. Det är varmt så vi har faktiskt stängt här idag. Det är 30 ute ska det bli idag. Det är inte riktigt än för klockan är precis 9. Jag har ätit min frukost. Jag äter den alltid vid 9. Vad har hänt sen sist? Det kan vara en månad, det kan vara ett år, det kan vara ett par dagar. Det är dagen efter jag fick hem mopeden i alla fall när jag filmar det här nu. Och vad har hänt sen sist? Jo, det som har hänt sen sist, det är ju att jag har haft isär hela bromshocket. Plockat det där i molekyler, gjort rent det, hornat upp det. Fixat så slangen sitter fast, ordnat huvudcylindern. Jag har läckage i huvudcylindern. Jag har inte lyckats hitta någonstans där jag kan köpa packningar än. Det kanske kommer. Annars får jag plocka den framöver och ja, men bussa om den, eller vad ska man säga, packa om den heter. Hittar inte ordet. Det är väl det. Jag har tagit beslutet om att jag har beställt grejer. Jag kommer måla mopeden i blå. Lite oklart vad den ska vara. Slipar man på vissa kåpor då är den blå. Slipar man på tanken så är den gul. Jag tror att det fanns både gul och blå 76. Och vi, Britta och jag, sa det. Nej, vi tar blå. Det går ju alltid att måla om den. Men det vi ska göra idag i den här filmen. Vi ska ta och plocka av allting. Så att den blir ren. Och sen så ska vi ta och lacka det här. Lacka, ska spraya. Den och dem ska vi måla. För det ska vara svart. Jag vill inte ha det color matched. Sen kommer jag i stort sett bara våtslipa av. Jag kommer inte spackla på här. Jag kommer våtslipa av det de har lackat. För det är fint lackat, men det är dåligt underarbete. Jag kommer våtslipa av så det blir någorlunda jämnt. Och sen kommer jag bara måla det. Elsystemet då? Jo, vi har fram, vi har bakljus, vi har allting. Vi har en döda kabel. Jag kommer sätta dit en trapp till hastighetsmätare. Det finns inga att få tag på i bra kvalitet. Jag vill inte köra utan, så jag har köpt en sån här attrapp från mopedrenovering. Och jag har även köpt mätardrivning till framhjulet. För den verkar ju paj. Så jag kommer göra så den ser bra ut. Om man då sen någon gång vill så är det ju väldigt enkelt att sätta dit ett elsystem. Oklart om det finns elsystem till den här gamla. Det finns ju till de nyare, köpa färdiga. Jättesmidigt. Men den här finns det till. Jag kanske drar något eget. Nu funkar det i alla fall fram och bakljus när man startar den. Och jag kommer att ha dödare på nyckeln som det ska vara. Sen, ja, man kan ju gå hur långt som helst va. Men det lilla jag kommer köra, jag kommer ju säkert bara ställa den. Jag kör ju inte mer än 100 meter per år med dem. Max. Så då får det vara så. Och sen om jag någon gång i framtiden liksom, nu vill jag ta tag i diskon. Då kanske jag byter elsystem och fixar och donar och... Jag kommer göra som vanligt, jag kommer samla på mig delar efter övertidens gång, jag kan inte ens prata. Jag kommer samla på mig delar på marknader och Tradera och så här, och sen köra. För om jag kör nu och köper nytt, och då blir det bara Kina och det blir skit. Och det här är ingen brådska, för den här kommer inte säljas. Vissa mopeder, det måste jag sälja för att jag ska kunna ta mig vidare i livet. Liksom. Jag kan inte bara åka och hämta sån här. Jag måste ju på något sätt finansiera det, och då måste jag sälja något ur min samling som jag har. Och det är tråkigt, men jag får väl, alltså, om man säger så här, rent krasst, säljer man en vanlig FZ och köper in en disco så tycker jag att det är en vinning. Oavsett om skicket på den här är bra mycket sämre än den jag sålde. Jag har även gjort riktat, grovriktat och målat kedjeskyddet. Det ska egentligen gå ut långt så här, men i och med att det är ett annat drev här, jag fattar inte riktigt det här. Det är ett jättelitet drev, det ser ni som FZ-nördar. Det är ett litet framdrev också. Jag skulle tro att det är 10-11, nästan original. Men den går ju inte fort. Den är stark. Det kanske är något annat med de här gamla disco. Jag har för mig att det ska vara ett jättedrev här. Och jag tänkte så här, den här kommer ju gå 80-90 blås och vara oduglig. Men den går att tuffa med alltså. Den går att åka en 30-40 utan problem. Och är stark i backar och där. Så jag har ingen aning. Jag vet icke. Jag har inte gasat ur den direkt heller. Så att på grund av att jag inte haft direkt några bromsar då, när jag provat. Men vi ska inte bjäla så här med mig bakom kameran. Ni ska få se fettisen framför kameran nu. För nu ska vi börja och plocka isär. Och vi gör så. Vi plockar isär nu. Och sen så tror jag att vi ska försöka vända på mopeden. Mm, det gör vi. Vi lossar sadeln. Det är ganska roligt att göra så här lite enkla renoveringar också.
Jag förstår ju, jag brukar titta på han mopedmekarna. Han gör allt i den minsta detalj. Och jätteperfekt. Och det är också jättekul. Det beror på i vilken fas man är. Jag är i den fasen att jag kan ta den här renoveringen, eller bruksuppfräschningen, i etapper. Jag är inte i en fas där jag ska sälja eller där jag ska liksom göra åt någon annan. Jag vill göra åt mig själv. Hallå, den där. Jag vill göra åt mig själv. Och då är det ganska enkelt att bara... Den här förlängen, nu vet jag inte om ni kan se det. Den är för kort, så den här går inte ner ordentligt. Har han några andra? Ja. Men ändå brukar jag ta den. Den är bra längd. Så. Det var dem. Nu är vi samma på den här sidan. Tada! Ja, den är omklädd. Den är inte rostig. Lite här. Men den är faktiskt ganska fräsch. Så jag kommer faktiskt låta den vara så här. Jag kommer bara matta ner den och ankarset här brukar vara ruttet. Det är jättefint. Så jag kommer matta ner utsidan bara och måla om den sen. Bra, den var fin. Och här har vi gjort en egen Habrovink. Det här, ser ni den här? Det här är egentligen ett gummi till fotpinnarna. Eller till växelspocken. Så här till eftermarknads. Det låg där. Där får vi nog göra någon gummiduk sen. Nu ska ni få flytta lite närmare här. Och sen ska ni få åka upp lite. Hoppas ni inte, du inte blir åksjuk nu. Ingen som har hisskräck. Och där var hissen i topp. Högre än så där vart det inte idag. Det här behöver ni inte se på den här sidan. För nu lossar jag bara bränsleslangen. Jag sa att jag bara skulle... Nej. Nu lossar jag bara bränsleslangen. Kanske ska jag ta den i filter istället. Ja, jag tog den i filter istället. Bara bam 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 bam. Det är lite det här jag sa till Brittan också igår när vi diskuterade vilken färg vi skulle ha. Jag sa, jag har alltid velat ha en blå. Då gör du den blå, sa hon. Ja, men om den ska vara gul då? Ja, men nu fanns det blå och gul. Och du har ju skrapat och kollat. Det är inte så lätt att veta. Nej. Så hon tyckte liksom, men då ska du ju måla den blå. Du ska ju ha den. Det är din moppe. Ja, jo. För sig, men... Det är ju någonting visst med det här att... vad heter det? Uppfylla pojkdrömmar. Det är ju någonting. Det är ju något speciellt med det. Det kommer många säga, vilket jävla larm. Ja, det kanske ni tycker att det är, men... Nej. Jag tror inte jag behöver skruva den där. De har satt på en extra grej. Jag tror kanske bara jag kan... Så. Den där behövde jag aldrig ta den. Det är någon gummituta på den, men den kan vara där då. Då drar vi dit den här lilla spriten igen. Så där. Titta så fin den här i ramen. Jättefin. Jag ska bara tvätta av ramen. Kanske går i lite med pensel och duttar i lite där det behövs. Jag kommer inte göra någon makeover över det. Vi har också, det, nu har jag kladdat lite själv, men det läcker också. Vi givetvis i drevpackboxen olja. Det har jag en film på när jag gör på min svarta, när jag byter dem. Det kommer jag kanske också göra på den här framöver. Men det är inget nu. Nu är det liksom högsommar och man vill egentligen köra. Så nu, ja. Nu vill man åka liksom. Ja, det är väl så där då, va? Frågan är ju den här rackarns huvudcylindern, hur man ska göra, för den läcker ju. Och det är inte asbra. Få in lite papper där, för det är inte bra om det droppar ner på färgen egentligen. Oklart om det läcker från att vi höll på igår och spillde här och grejer. Vi höll jättemycket på med den här för att få ordning på den här bromsen. Och det var det som gjorde att det började läcka. Jag vet inte. Jag vet inte ens om den ligger på fortfarande eller om det funkar. För ja, den står ju fast här. Men jag ska vända av peden och så börjar vi mäcka lite här fram. Så får ni vara med på det. Jag ska givetvis ta den andra kåpen, men den behöver ni inte se för det är ju bara en skruv. Sakta går det, men det var bråttom. Det blir längre YouTube-filmer. Haha.
Det har jag också, det glömde jag säga. Jag har ju förhöjt stödet också med topprofiler. I och med att det är större Golden Boy bakdäck så har jag höjt det lite. Så det är skönt. Nu vet jag att den här sitter inte riktigt fast, men det är inte mycket annat att ta i. Vi ska se om vi får den att ta den här i ramen då. Som så här. Kan jag vrida den här uppe på plattformen? Julbagga. Jaha. Den sitter inte ens fast. Okej. Jag tror att den hade hängt fast. Och det här är ju inte något jätte... Det är jättesvårt att tänka ut hur det här är kopplat. Så vi drar isär de där två. Och sen så skulle vi kunna dra isär den där också, men det var för att den satt fast där. Vi kan göra så här så får ni se lite i lyktan. Här har man då klämt jorden bara i. Och det kan man göra. Vi kommer då sätta en kabeldoja där, men man kan göra så. Det är inga, spelar egentligen ingen större roll. Här har vi hela lamphistorien då. Det var ju bra. 6 volt. Perfekt, då vet vi att då funkar ju regulator och allting för att laddningsspole, nu hittar jag inte ordet. Men för att det är 6 volt lampor fram och bak och de lyser jättebra och de verkar ju inte ha gått sönder på 100 år. Så att, då vet vi att det funkar så långt. Det är bra. Det finns kromade potter att köpa. Jag var nära men så tänkte jag, nej, 395 kronor för en kromad potta när den ska stå i mitt lager och skämmas. Nej. Jag skulle egentligen ha svetsat på min traktorgrävare idag, men det var faktiskt min absolut bästa person i mitt liv, Britta, som sa, men det kan du inte göra idag för det ska bli 35 grader varmt ute. Och hon har sett när jag håller på att svetsa, jag fattar ju inte det där, så jag kör ju stenhårt och så svimmar jag typ på. Och det där är ju inte så bra. Men det är det här, jag tycker allt är så fruktansvärt roligt, så jag vill bara köra och köra och köra och köra. Men jag lyssnar aldrig på mig själv, kroppen liksom, att nu orkar du inte mer idag. Jag bara, ja men det gör jag, det är inga problem. Det är ingen som har dött av vårt arbete, bla bla bla. Britta säger att det är... Kommer ni ihåg nu här upp mig? Kommer ni ihåg att grön är dödare? Det är ju en ganska fin piska som är gjord här. Men jag tror inte att det ska vara så här egentligen. Jag tror att det ska vara något annat. Men alltså det är inte tok oseriöst som det brukar vara. De har ändå gått på, de har skärvat och de har eltejpat. Det är ett bra system. Om man vill gå ifrån originalet så är det ett bra system. De här två målar vi på plats då. Är tanken. Mm. Det här kommer bli bra. Frågan om Britta ska få pensla de här kanske med någon bilack. Hon är jävligt stadig på handen, den där Brittan. Det är ju inte jag. Jo, det kanske är, men jag har alldeles för bråttom. Så det jag ska göra nu är att jag ska våtslipa den här. Och sen ska vi måla den här svart bara. Hur enkelt som helst. Det kommer bli, som Rickards graf, jättebra. Det kommer bli jättefint. Så att vi våtslipar det. Ja. Ni ser två kameran fram det här. Att det är som en candy. Den är som silvrig flake. Det känns lite så där faktiskt att slipa ner den här. Det brukar jag inte känna så här. Jag brukar skita fullständigt i den. Men det är så här. Någon har ändå lagt ner ganska mycket jobb på att få den här flake-lacken. Men jag kan inte leva med den. Jag kan inte den här rosa cerisen. Jag kan inte. Nu är det ett klibblager lagt där med lackpensel. Det får ligga där. Blank svart. Det är nerslipat med 400 och sen 600. Samma lyktan, den är nedslipad med 400 papper och sen 800 våtslip faktiskt. Varför gör jag det? Jo, jag kör mycket våtslip för det dammar inte. Väldigt bra för mina lungor. Jag har ju beställt också, det kommer från Pedrenovering, inget samarbete. Men det kommer grejer därifrån
det är stilpapper och grejer. Jag har köpt mycket våtstilpapper från dem, även till mina bilar. Och det är 10 kronor arket tror jag det är. Men det är väldigt jävla bra kvalitet. Det håller sjukt länge. Ja. Jag var tvungen att starta kameran. Jag är så nöjd över det här. Jag stod och lekte med det här liksom. Alltså, skivbromsen funkar. Och det verkar inte som att det kommer mer olja här. Jag hoppas inte i alla fall. Har någon tips? Nu är det säkert jättelänge sedan det här sändes. Men om någon har tips för att jag kan hitta packningar till den här huvudcylindern här. Så får ni gärna säga till. För jag hittade inga. Men det här kommer bli bra. Det blir snyggt med svart. Nu är klockan helt plötsligt 11 snart. Jag har varit ute och åkt moppe. Druckit lite kaffe med min mor. Det här är nu målat. Med högblank färg. Med en fin, fin lackpensel. Och lyktan är lackad med tvåkomponent sprayfärg. Jag hade kvar några jävla blanksvart. Det fick duga. Jag tror vi avvaktar här tills jag får delarna från mopedrenovering. För att vi biter oss lite i röven om vi sätter dit lyktan nu. För då ska vi hålla på här uppe med träningslås och mätare. Så jag tänker att vi gör så. Att vi pausar nu, för er blir det ju inte... Fan vad gaffen ser sned ut på kameran när man har zoomat ut så här. Ja, det ser den ju inte ut i verkligheten i alla fall. Inte den där heller. Ja, skitsamma. Fisheye. Om man då pausar nu och så kan vi montera ihop det där. Och sen sätta dit lyktan så kommer vi spara oss mycket huvudvärk tror jag. Och vi kommer få mer plats. Så det jag ska göra är att vänta nu på paketet. När paketet kommer imorgon eller en annan dag så fortsätter vi filmen. En sekund för er. Kanske en evighet för mig. Då var det kvällar och Britta var det där ute. Vi är så, vi har... det var ju inte som det var tänkt, för paketet kommer inte på några dagar. Så här var det. Det var mitt gamla TT-styr jag hade när jag var ung, yngre. Och sen så har jag ju då lackat allt här och gjort i ordning. Vi har ju dragit lite snygga till vajra lite. Vi har satt dit en stänklapp där. Det var jättesönderbarat i skärmen, så det var ju mer en räddning för att det... Ja, ni ser själva. För att det skulle se bättre ut. Vi har haft den här kollat. Det är växelaxens packbok som läcker. Men det har inte beställt någon. Så det kommer det gå åt att beställa igen. Grejer. Och allting är grundat. Tanken är grundad. Kåpen är grundat. Men det kommer inte komma ett paket på några dagar nu. Så att jag kommer avsluta. Vi avrundar den här videon här. Det blir en liten besvikelse. Jag tycker inte det är jättekul när det inte händer så mycket i videorna. Men det är liksom 32 grader varmt. Jag står bakom kameran i bara kalsongerna och svettas ihjäl. Och jag kommer lägga ner det här nu tills jag får paketet. Så, med det sagt. Hoppas ni gillar den här videon som jag brukar säga. Och vad tycker ni? Tycker ni TT-styre? Jag tycker det. Det här är ju en keeper och styret är ju en keeper. För det är samma styre som jag hade FZ när jag var 15. Nu väntar vi på delar. Och det kommer i nästa film. Då lackerar vi och grejer mera. Tack för att ni tittade. Hoppas ni har det bra, för det ska jag ha nu i värmen. Hej då mig. Ja, då var den filmen slut. Tack för att du tittade. Hoppas du gillar den. Gilla, dela och prenumerera dina vänner så kan vi göra fler filmer. Jag drar på nästa jobb. Adjö.